Vad vore livet utan en lista? Det börjar med att jag ville skjuta ut vad och till när, men inte till någon han håller kär, och till altaret väntar in i det sista. Vacker! Den smala vägen till friheten i Helsingör, en ny öl och snaps i ett kör. Nya vägar han kör i blindo, att de satte en bindel i mina ögon. Jaha. Jag visste inte vad det var, de bara körde mig. Nya vägar han kör i blindo, nu längre och närmare stadens torg. Stanna nu, här har jag varit för. Och det stämmer, jag har varit där för. En snaps, en öl och en matarbit, det hör ju hit. Något att äta. En hackebiff vore gott, det är ju jävligt flott. Ännu en öl och snaps, det hör ju hit. Skål! Skålande Birro. Ja, Birro är det nu.